Happy birthday! Grattis på födelsedagen! Ja, det brukar vi önska när någon fyller år. Och dagens födelsedagsbarn, pingstens födelsedagsbarn, det är kyrkan. Varför då? Jo, året var ungefär 33 efter Kristus. Jesus hade dött och uppstått och visat sig för lärjungarna. Men sen så hade det gått 50 dagar. Och lärjungarna, de var rädda för att visa sig inför folk. Tänk om de själv skulle bli förföljda eller till och med dödade. Men så hände det någonting. De kände en kraft från Gud. Och de gick ut på Jerusalems gator 50 dagar efter påsk och började berätta om Jesus, Jesu liv, Jesu budskap, död och uppståndelse. Och folk, även om de kom från världens olika hörn, de förstått lärjungarna. Det kallas för kyrkans födelsedag. Och det är idag, pingstdagen. Så grattis kyrkan! Och så får vi inte glömma att kyrkan och kyrkans födelse, det är inte bara någonting som hände då för länge sedan, utan kyrkan, det är ju vi. Du och jag, vi är kallade att vara Jesu lärjungar i vår tid. Grattis!